Hej hej och välkomna ska ni vara tillbaka till ett nytt snabbrace här på min kanal. Jajamän, idag kör vi Forza Horizon som vanligt, Forza Horizon 5. Ja, vi hoppar in i racet helt enkelt och i spelet, för det är ju ändå snabbrace. Vi kör en Nissan Fairlady Z, ingen aning. Jag vet att det är Nissan i alla fall, så mycket är. Och den är typ så här diarré, gul, guldfärgad. Får jag säga, varför säger jag så ens? Hoppas ni inte sitter och käkar när ni tittar på den här. Jag vet, jag är lite glappkäftad. Men, nu kör vi. Lite ljud ska ni ha också. Jajamän. Oh. Fair lady. Okej, okay, får vi se vad hon kan ge nu då. Åh, jävlar! Oj, kom igen nu damen! Åh, det kliar på näsan också! Förbannat! Nej! Du... Nej! Hur fan ska vi göra det här nu då? Och det är ju varv också. Kom igen. Kör. Kör då. Ja. Så. Nu. Fan. Jag säger caps. Pratar ju knappt. Det var lite att tänka på här också. Där. Ha. Där fick du så du fes åt andra hållet. Okej, första varvet, som sagt, det säger ju sig inte så mycket. Men fy fan vad jag är duktig på att köra bil, helt plötsligt. Jävlar vad jag är duktig på att köra bil. Och det är blött, det är därför det är så jävla halt. Jävlar! Det fan, det bara skvätter. Kan man försöka dra ifrån på något bättre sätt? Här. Vi får ta rakorna. Det är väl... Ah, fan också. Jävla kalasbyxa. Ja. Ja, de är hackiga här i den. Okej, sista varvet. Jävlar, vad det här... Ja, jag skulle bli förvånad. Jag skulle bli väldigt överraskad. Om jag lyckades ta hem segern. För det är lite... Det är tajt i toppen, kan jag säga. Ja... Bara, alltså, så fort han slirar, då är det inte bra, alltså. Ja, jävlar, jävlar! Nej, inte nu. Är det här nu vi fuckar upp det helt? Nej! Mållinjen! Åh, kom igen nu då! Ja, jag måste skaffa en... Ja, första platsen också. Jajamän. Alltså, jag måste skaffa en, vad heter det, en sån här stream deck pedal, för jag kan inte hålla på och släppa kontrollen bara för att jag ska få bra bilder när jag går i mål och sånt där.
Nej, det funkar inte. Shit. Men hoppas ni tyckte det var kul. Glöm inte att tumma upp den här videon. Och om ni vill ha fler snabbrace. Vi är lite old school här nu, va? Så ses vi i en annan video. Ni är helt underbara precis som ni är. Och ni duger precis som ni är. Kärlek och respekt. Puss och kram. Hej.